Då har jag funktionen f som ser ut på det här sättet. Jag ska beräkna och förklara vad det är för någonting jag har beräknat prim 2 Så prim 2 då måste jag derivera för att plocka fram derivatans funktion då, f x Och då deriverar jag som om det här hade varit basen e, alltså 0,8 upphöjt till x. Men jag kompenserar genom att ta LN 0,8 eftersom basen är 0,8 och inte E. Sen räknar jag ut prim 2. Då får jag 0,8 upphöjt till 2 gånger LN 0,8. 0,8 upphöjt till 2 gånger LN 0,8. Och då får jag det till ungefär då minus 0,1428. Sådär. Och vad är det för någonting då det är jag har beräknat? Jo, det jag har beräknat, det skriver jag svar här. F prime 2 är ungefär minus 0,1428. Betyder... Att då har vi kurvans lutning. Betyder att... Eftersom jag räknat derivata. Kurvans lutning är... Minus 0,1428 när x är lika med 2.